Idag så ska vi göra en rå ostkaka och istället för att använda bittermandel så tänker jag använda de här runnbladen. De har lite bittermandelton i smaken. Helt ärligt, jag känner mig typ övertaggad för detta, för det här är så himla gott. Alltså det är verkligen stört gott. Så att det vi ska göra nu är att vi tar de här bladen och mixar dem med vatten helt enkelt så att vi får ut smakerna. Men vi ska inte ha med de här skälkarna, nu tappar jag en också. Så att vi kommer bara liksom dra loss bladen så här så att vi inte kommer ha några skälkar med. Och så kommer vi helt enkelt mixa det med vatten. Och det här med att använda vilda blad, det är helt fantastiskt. Och jag och Dan Urbom, som är en av Sveriges mest kunniga inom vilda växter, visst är det häftigt, vi kommer ha en kurs tillsammans 1-2 september här i Göteborg. Så att ni måste bara komma på den. Jag länkar information hur du använder dig där nere. Så att missa inte den, ni kommer lära er så mycket om vilda växter. Vi kommer till att gå ut i naturen också och visa. Och sen kommer ni lära er om hur man fermenterar och hur man gör ost, kex, rottvin till och med. Det kommer bli helt fantastiskt helg helt enkelt. Och vi kommer lära oss så otroligt mycket. Men i alla fall, till saken. Nu gör vi ostkaka! Så att nu kör vi helt enkelt. Så att här har vi bladen och de ska då ner i mixen. Sådär, och då häller vi på lite vatten här också. Och sen mixar vi detta helt slätt. Den kommer oxidera jättesnabbt, men det gör ingenting för smaken med oss. Nu har vi chiafrön här. Och så mixar vi igen. Nu häller jag upp det i en skål och som ni ser så tjockar det till sig ganska snabbt också. Ha på lite baobabpulver om du vill, om du har det hemma. Det förhindrar att det oxiderar och det ger en liten fräsch syra till detta också. Så ta bara en gaffel och rör runt lite. Låt nu detta stå och tjocka till sig ytterligare lite i 10 minuter ungefär. Vad hinner man göra på 10 minuter? Jag tänkte ta lite melon. Yes, då fortsätter vi här och den har tjockat till sig lite här också, så det är jättebra. Så att vi har i lite äkta vaniljpulver och åker ner här. Vaniljen framhäver mandelsmaken så att det blir verkligen jättegott. Sen kommer vi också i en banan. Och så mosar vi ihop detta helt enkelt med en gaffel. Visst, man kan använda mixer eller matbräda till detta också, men det oxiderar mycket mindre när man gör så här. Det är viktigt att det blir slätt, så att ja, egentligen skulle jag vilja rekommendera er att ni tar matbrädan eller mixen till detta faktiskt. Varför det är viktigt att det blir slätt, det är för att sötman ska nå ut till alla delar, om man säger så. Så vill du ha lite extra sötning kan du ha honung, stevia eller jacon. Och blanda igen. Lukuma ger en viss gräddighet, men det här kan du absolut hoppa över om du vill. Nu kommer mandelmjölet här också. Nu blandar vi försiktigt runt detta. Så när man då har rört runt så är den väldigt tjock då. Vill man kan man ställa den i en form så här och ställa in den i torkugnen bara för att den ska få den här ytan och sen tjocka till sig ytterligare. Eller så äter man den direkt helt enkelt. Sådär, då är det bara att lägga upp den på tallrikar. Vilken över is, det är att ha lite kokosgrädde och lite bär till. Yummy yummy. Sådär, då är det dags för smakprov. Det ska bli så gott. Wow vad gott det är, ni bara måste prova. Men jag funderar på en sak, hur säger man ostkaka på engelska egentligen? Det blir väldigt fel att säga cheesecake, för det här är ju inte en cheesecake, det är liksom en ostkaka. Säger man Swedish cheesecake då, eller säger man almond cake, eller vad säger man egentligen? Kommentera där nere om du har någon idé. Men i alla fall, det var allt jag hade för den här videon, så att glöm inte att trycka tumme upp och glöm inte att prenumerera, så ses vi till nästa video. Ha det så bra, hejdå!